Oj, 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 vilken ful fluga tänker ni nu? Jajamän. Sen är den här rackaren klar. En ganska enkel och någorlunda snabb fluga att binda. Tjena YouTube! Välkomna tillbaka till ytterligare ett litet avsnitt på min YouTube-kanal. Idag tänkte jag att jag skulle göra någonting som verkade lite efterlängtat efter mässans intrång i min hjärna, kan man säga, och alla ni fantastiska människor jag träffade där. Så, ja, som ni vet, ni som träffade mig, jag stod ju på mässan och band lite flugor. Framförallt flugor till spinnfisket. Kanske inte så mycket flugfiske, men spinnfisket. Efter till exempel abborre och så vidare. Så det är faktiskt det jag tänkte att vi skulle syssla med idag. Göra en sån här rackare på en krok och så vidare. För just abborrefisket. Så jag tänker så här, va. Vi tjötar inte mer, utan vi slänger in en ny krok i städet. Så ska jag gå igenom lite pedagogiskt, tänker jag, hur jag gör när jag börjar binda. Eller hur vi gör för att binda flugor till spinnfisket. Vi behöver tråd. Det här är, ni ser det inte jättemycket kvar nu, men skitsamma. Det är en GSP-tråd. 100 denier. Jag tror den här är från Vivus. På en trådrullhållare med ett stålrör. Jag tycker att det är rätt trevligt när man ska binda flugor. Så, vi ska ha 5 mm ögon. Detta är 3D ögon. Det går bra med vad som helst. Vi ska ha superlim. Zappa Gap i det här fallet. Funkar med vilket superlim som helst. Vi ska ha Craftfur i 3 olika färger. Vit, svart och grå. Och vi ska bygga kropp och ha lite flash med Ripple Ice Fiber. Jag kommer göra så här att jag gör huvudet utav Raid Saps UV-lim. Det är absolut ingenting ni behöver ha. Utan det går bra med vad som helst. Jag tänkte även att jag ska göra en huggpunkt med spritpenna. Och som sagt, det går att göra lite andra coola grejer med. Om man säger att man nu bara har grå och man köper 2 färger. Man köper inte svart, utan man köper grå och vit. Men Craftfur. Då kan man faktiskt ha en penna och göra lite balla ränder och så vidare. Funkar hur bra som helst. Har gjort det massvis med gånger. Men vi sätter igång då. Så ska jag visa er hur vi gör när vi börjar binda flugor. Vi ska som sagt börja med att sätta dit tråden på kroken. Så vi börjar med en dutt med Zappa Gap. Det gör jag för att delvis fästa tråden bra. Men att lägga ett fundament liksom för materialen så att de sitter bra. Nu är jag ju helt jädra kass här på att visa er. Så vi börjar om med den då. Kolla nu. Då gör jag som sagt så här. Mot mig. Lägger jag tråden mot, så tar jag tråden och går över sig själv. Jag vet inte om ni såg det nu. Men den korsar helt enkelt över sig själv här. Sen håller jag i ändan och så jobbar jag mig bakåt mot där jag ska vara. Och binder in mitt material, vilket är ungefär här. Där tänker jag att vi börjar binda in materialet. Så, då ska vi börja med vitt Craftfur. Och då gör jag så att jag tar ut en liten tuss. Jag ska snart visa er hur mycket en liten tuss är. En liten tuss är ungefär så här mycket. Jag gjorde så att jag tog bort fluff. Jag ska visa er sen hur jag gjorde när jag tog bort fluffet. Men då tar jag den så. Och så måttar jag ut ungefär hur lång svans jag vill ha. Där någonstans är ganska bra. Försöker att få den ganska jämnt över krokskaftet. Lägger den så här. Nyper med tummen och pekfingret. Ser ni det? Tar ett löst varv över. 2 lösa varv över. Så kan den vila där lite. Så kan jag ta tummen så här. Och så kan jag sprida ut det lite på krokskaftet så. Då drar vi åt rakt neråt. Rakt neråt och håller. Så kan man snurra ner den lite så här. Sen kan jag ta upp materialet. Vrida det lite så. Och så klipper jag. Man kan även klippa materialet annat. Sen ska vi ha lite flash i svansen. Ta ut lite Ripple Ice. Typ så mycket. Lägger man ihop det så någorlunda. Lägger det på en sida av svansen. Mot mig. Håller. Lägger ett trådvarv. 2 trådvarv. Drar åt lite. Hämtar upp den som är där. Och lägger runt. Jag vet inte om ni såg det nu. Sen går jag tillbaka.
lite med tråden. Så, då har vi vår början som sagt på. Nu ska vi göra kroppen och då vill jag göra en kroppen ungefär dit där det blir orange på kroken. Nu har ni inte det, så ungefär en, kan det vara 3 cm från krok eller från huvudet på jiggskallen. Så jag tar ut lite Ripple så här, typ stoppas, lägger det i handen. Sen helt enkelt bara rulla ihop det till en liten boll. Så, pang. Lägger bollen uppe på. Tar tråden. Så hämtar jag hem det här lite. Och så bara rullar jag igenom så. Ser ni? Sjukt smidigt. Pang, där. Bryr inte om att det inte ser så snyggt ut just nu. Det kommer lösa sig sen. Vi har ju som sagt en liten 2 borstar här som vi ska lösa det med. Så, färdig med Ripple. Stoppar man tillbaka den så. Förslutar, pang. Klart och färdigt. Då ska vi göra första vingen uppe på. Då tar vi ut lite vitt kraftfur igen. Klipper. Här ser ni. Här. Ser ni det? Här är massa fluff. Så jag gör så bara att jag håller tumme och pekfingergrepp. Hämtar ut det som är här. Det här kan man spara om man vill och göra dubbing utav. Det gör inte jag. Utan jag har annan dubbing. Men så ungefär. Så tittar man ut ungefär var man vill att den ska landa. Svansen är ju där. Så då vill jag att den landar ungefär där någonstans på svansen. Håller man den där. Gör vi som vanligt. 2 lösa varv. 1, 2. Låter den vila. Ta tummen. Och så trycker lite så att vi fördelar det lite lätt över kroken. Dra rakt neråt. 1, 2, 3. Hämtar upp. Klipper så nära vi kan. Så. Ta en liten tuss vitt under till. Typ så pass. Samma sak där. Tar ut underfluffet. Så. Drar ihop den lite. Så vill vi väl ha ungefär lika långt. Där någonstans. Vänder över. Har ni inget rotationsställ spelar ingen roll. Det går att rotera dem oftast ändå lite. Så. Sprider ut. Drar åt. 2, 3. Någonstans där. Tvistar ihop det här som vanligt. Så. Klipper. Pang. Vriver tillbaka. Då ska vi köra lite grått. Tar vi ut ungefär så mycket material vi vill. Gör samma sak där. Också väldigt, väldigt mycket underrull. Får vi bort det. Så. Vill vi möta den rackan där ungefär. Lägger vi ner. Gör vi samma sak där. 1, 2 lösa. Sprider lite med tummen. Så. Jag kollar så att det ser bra ut. Ja, tycker jag. Vrider upp den här igen. Klipper. Binder ner lite. Så, kör vi lite vitt under till igen då. Så. Jag tänker göra så här faktiskt. Att jag klipper den rackan ganska kort nu. Ett annat litet trix. Så lång ungefär vill jag ha den. Lägga ner den där. Samla upp dem. 1, 2. Dra neråt. Binder ner den. Så. Kör vi ovansidan. Tar vi vitt igen då. Jag försöker göra så att jag varvar vitt och grått. Mest för att man får en ganska naturligt fin blandning liksom i det. Så blir det liksom inte så himla tråkigt utan det blir lite betesfiskaktigt. Tänker jag. Där någonstans. Gör vi så att vi klipper den direkt så slipper vi. Med. Håller tummen och pekfingret. Kan man samla upp tråden lite där. Gick ju det sådär. Samlar vi upp den så. 2. Sprider ut lite. Där, trevlig. Ser ganska bra ut va?
Så. En liten tuss vitt på undersidan igen då. Sista tussen vitt under. Sen ska vi göra en grå och en grå och en svart på ovansidan. Sen är vi ganska klara. Där är den. Då tar vi grå. Tar vi lite kraftigare. Lite en kraftigare bunt med grått. Där någonstans. Klipper vi den rackan. Jag klipper den ganska precis där jag vill ha den. Spara lite grann bara. Så. Lite svart. Svart tar jag jättegärna lite mindre än vad jag har gjort med det grå och det vita, så att säga. Mest bara för att liksom, jag vill bara ha det som en liten rygg liksom. Klipper vi den där vi vill ha den. Samlar vi en, två små taskiga. Trycker vi den lite. Där har vi den. Så. Då ska vi se. Då ska vi avsluta med superlim. Tar ut lite tråd. Lägger lite superlim på tråden. Jag vet inte om ni ser. Så. Så tar vi 1, 2, 3, 4, 5. Så ni ser att superlimmet är inne. Sen gör jag så här. Tummen. Eller de, inte tummen, men två fingrar. Drar ut lite så att det blir som ett kryss här. Det blir ett halvslag. Gå över där bara. Så hämtar jag upp det. Så. I och med att det är superlim där så kommer det hålla hur fint som helst. Så. Nu ser ni att jag har lite här. Men det är för att kunna bygga ett litet huvud. Då ska vi se. Då ska vi borsta den här rackan lite. Så vi får ut lite ripple ice från kroppen. Och får en hyfsad form på den. Så. Det är ganska bra skulle jag tro. Då vill jag ha lite gälar här då. Tar vi den röda pennan. Lägger vi lite. Duttar vi lite rött under. Så. Lite huggpunkt, lite gälar. På med ögon. Det är som sagt så att jag kör med UV-lim. Superlim kör jag inte med. UV-lim. Lägger en liten dutt här. Är det så att ni är sugna på UV-lim så är det en ganska smidig grej när man ska göra vissa fiskimitationer och så vidare. Dock är det liksom lite dyrt skulle jag säga. Och lite onödigt. Man kan göra det här med typ gel UV-lim eller superlim för att få dit ögonen. Vanligt superlim tycker jag blir lite sådär knuggligt. Men gel och så gärna typ inte liksom ultra direkt utan ett som tar en liten stund på sig och härda. Men här kör jag med UV-lim som sagt. Det är lätt att bygga huvuden och sånt med det. Lite dyrt och lite krångligt om man inte har jobbat med det innan. Men ett smidigt sätt att göra fiskimitationer som sagt. Det är ganska lätt att liksom göra ett schysst huvud. Lägger en liten dutt här som sagt. Låter det suga in lite. Tar ett öga. Sätter dit ögat i UV-limmet. Tar en pincett eller någonting bara för att peta dit det. Så att det sätter sig. Och så får vi se så att vi har en någorlunda jämn profil på dem. Micke skämtar ju om att jag är skelögd och vi vill inte ha några skelögda fiskar. Ytterst internt. Ni som har lyssnat på podden, ni vet. Så. Då ska vi se. Då tänkte jag så här att jag bygger ett huvud utav UV-lim. Då brukar jag helt enkelt försöka hålla den formen jag vill.
ha på huvudet sen. Så lägger jag lite UV-lim och låter det liksom jobba sig ner. Sen så lägger jag på ögonen och runt ögonen. Så jag bygger liksom en liten, och sen nästan som en mask, fiskaktigt huvud, liksom på själva runt ögonen, för det gör att den delvis får ni ett schysst avslut på huvudet liksom, men sen så kommer det hålla mycket mycket bättre faktiskt. Alltså ögonen sitter kvar längre, har jag märkt, om man lägger liksom runt så här, för då får du, fisken har inte så mycket ställen att liksom äta, få in tänder och grejer liksom. Så. Sen kan man göra så här då, att man håller huvudet typ så som man vill ha det. Jag vill ha det typ så. Då belyser man den rackan. Jag ser att jag har lite, lite hårstrån här. Jag försöker klippa bort dem. Så. Så lägger jag bara ett lager till utanpå. Mest för att få liksom en schysst finish på själva huvudet. Som sagt, det här är ytterst inte nödvändigt. Man behöver verkligen inte göra det. Det går att liksom lägga lite superlim och försöka forma den så som man vill ha den. Men jag tänker så här, har man grejer så gör man. Är det så att ni är sugna på UV-lim så finns det en uppsjö olika märken. Jag kör RageUp för jag har haft ett samarbete med RageUp innan. Därför kör jag med det. Jag har ganska mycket. Men Gulf funkar jättebra. Solaris funkar bra. Loon har blivit mycket bättre än vad de var innan. Satsa på en bra UV-lampa faktiskt. En som håller våglängden för UV-limmet. Så att det torkar. Ja, men härdar fint och inte blir kladdigt liksom. Det är väl det som är hela grejen med det. Med UV-lim. Så, då är den rackan klar. Ska jag bara ta ut den härifrån. Så ska vi borsta upp den lite. Så vi får den lite som vi vill ha den. Flugan, och så får vi ut ripple-isen. Då kommer det bli så här ganska skit och fint. Faktiskt. Men så att så blir den när den är klar, den här lilla flugan. Så enkelt kan det faktiskt vara att binda en spinnfluga eller någon fluga som du kan köra med haspel, multispö, vad som helst. En grej som man kan tänka på som fly-in vägg på, jag skriver Instagram-handlet här, sa till mig att kanske välja en lite tyngre skalle då materialet inte suger så jättemycket vatten om man inte har liksom ett finessspö med nedskalle. De här funkar skitbra att köra på ned. Vettiga material om du ska börja binda dina spinnflugor skulle jag säga är just Craftfur eller Sonkestrips eller Bucktail. Och så lite dubbing bara. Funkar skitbra. Några flashtrån och så vidare. Men Ripple Ice gillar jag. Ganska billigt. Du kan göra mycket, du kan som sagt bygga kroppar och allt möjligt med det. Tyckte du att den här videon var intressant? Har du lärt dig någonting? Får du jättegärna kommentera. Det skulle vara skitkul. Tagga mig gärna. Mitt Instagram är, jag skriver här, jag har för mig det, Ted Sylén. Så får du gärna tagga mig i dina flugor eller dina skapelser. Hoppas att du lär dig någonting och att du vill se någonting mer åt detta längre fram. Så gör så här då. Kommentera om det är någonting du vill att jag gör inom den här sfären eller någonting annat. Det kommer komma jättemycket mer roligt på min kanal här framöver. Jag hoppas verkligen som sagt att nu är det så att nu är jag igång. Jag säger jämt, men nu hoppas jag verkligen att det är så. Jag är rätt peppad. Peppad på fiska och allt möjligt i år. Men tack så jättemycket för att du tittar. Gillar du detta så tumma upp klippet och prenumerera på kanalen. Jag har ju som sagt ett litet mål. Inte uttalat 100%, men ett internt mål att jag vill nå 1000 prenumeranter innan året är slut. Hade varit svinkul. Är på god väg känner jag.
faktiskt. Snart uppe på 600 prenumeranter. Så att tack så jättemycket för att du följer mig. Ha det gött så länge. Jag lägger en länk i beskrivningen till material. Kanske något schysst bindstäd. Har du förresten inte tittat på videon där jag introducerar introduktion till flugbindning för kanske spinnflugor och så vidare, så lägger jag, jag ska se om jag kan göra en sån cool YouTube-grej och lägger en liten länk här uppe. Till nästa gång, ha det så jävla fint, så hörs vi och syns vi. Peace out från mig, TDS signing out.